Tja och välkommen till Hjälbys. Sven här. Det är dags att göra fredagsgroggen. Fredagsdrinken. Ja. Is. Sen kör vi vodka. Så, det var vodka. Och den här lilla rackaren. Fox Cola Blanco. Så jag kommer då kalla den här drinken för Fox on the Run. Och det är lite roligt med den här drickan att den är genomskinlig. Så det är ju liksom... helt genomskinlig grog då. Den smakar cola rent ut sagt, den här Fox-drickan. Inga tillsatta färgämnen alls. Ja, men låt mig presentera fredagsgroggen Fox on the Run. Den smakar cola, det lovar jag. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas att inspirera att göra en fredagsdrink på just en sån här Fox-dricka med vodka. Jag svär, den är god. Så ses vi i nästa klipp. Får ni ha det. Tja!